Hej Sanja, jag tänkte vi skulle ta och titta på hur vi kommer igång med allt vad C-programmering heter. Det första vi behöver är ju en kompilatorsvit att jobba i. Vi surfar till codeblocks.org. På codeblocks.org så hittar vi den editorn och kompilatorsviten som vi ska använda oss av. Väl här klickar vi på Downloads. På Download the binary release. Och här hittar vi då nedladdningarna. Det finns nedladdningar för Windows i alla varianter, för Linux i flera varianter och för macOS. Så troligen är det någon av de här som passar er så att säga. Om vi tittar på Windows-nedladdningen så finns det två stycken filer att välja på. CodeBlocks 10.05 som den heter för tillfället och så finns det ett CodeBlocks 10.05 MinGV. Det är den där som vi ska ladda ner, den större av de två filerna. Den som i dagsläget är 74 meg. MinGV är kompilatorsviten nämligen som vi ska använda oss av i den här kursen. Det är en Windows-variant av den lysande kompilatorn som heter GCC. Så, det är alltså den större filen, den som heter någonting med MinGV som vi ska ladda ner. Så vi klickar på nedladdningslänken och väljer att spara den där filen. Tar det en liten stund att ladda ner den. Så en hemskt lång tid tar det inte att ladda ner den, den är redan klar. Så, nu klickar vi på filen för att installera det hela. CodeBlocks-installationen sätter igång och här är det inget direkt man behöver tänka på. Det är mest att trycka på Next-knappen. Jag tar och trycker på Back här en gång. Det är nämligen viktigt att den där är ifylld. MinGV Compiler-suit är den som gör att vi får med en kompilator också. Annars får vi bara texteditorn så att säga. Programmet installerar sig relativt snabbt. Det är bara en 75 megabytes klump att ladda ner och den tar inte upp så hemskt mycket plats på disken efter man har installerat den heller. Så väntar ett litet ögonblick för installationen att bli färdig. Och när installationen då är färdig så trycker vi bara på Yes till exempel och Next och Finish. Sen är det klart. Nu har vi då installerat CodeBlocks och den bör väl starta igång här också. Kan hjälpa den på traven. Ja, där startar den. Sådär, nu har vi då installerat CodeBlocks och vi kommer till nästa steg. Lite grejer som behöver ändras i den här CodeBlocks för att få den precis som vi vill ha den. Under Settings-menyn går vi till först och här kan vi då ställa in lite saker. Vi börjar med att gå till Editor-tabben. Genom att trycka på den Choose-rutan där uppe så väljer vi vilket typsnitt som vi vill använda oss av i Code-editorn. Jag tror att standardalternativet är 10 punkter. Jag brukar ha i alla fall 12 punkter när jag sitter och kodar. Det blir lite lättare att läsa. För exemplets skull så tar vi storlek 18 och trycker på OK-knappen. Då använder vi oss av en betydligt större typsnittsstorlek. Efter det så går vi in under Settings och Compiler och Debugger. Längst upp i listan här finns det de olika kompilatorerna som finns inmatade. Om vi trycker på den listan så ser vi alla kompilatorer som jag har installerat för tillfället. Se till att det är den översta, det vill säga GNU GCC Compiler som är vald. Det är den kompilatorn och ingen annan som vi ska köra i kursen. Efter det så kan vi då under det här stycket här nere mata in lite olika alternativ. Jag vill ha de där tre bockarna ikryssade. De här alternativen, de ger information till kompilatorn om hur vi vill kompilera våra program. De tre flaggorna jag vill lägga på är först och främst minus ANSI. ANSI-flaggan gör att vi
tillverkar program som är lätta och portabla och fina. De följer ANSI-standardiseringen av hur ett CPM ska se ut. Därefter vill jag ha minus warnings all-flaggan eller minus wall-flaggan satt. Anledningen till detta är att med den flaggan påslagen så kommer kompilatorn att varna vid betydligt fler tillfällen än utan den så att säga. Varningar gör att vi fortfarande kan köra programmet, men varningar ger oftast bra ledtrådar om var någonstans vi kan ha fel i programmet. Slutligen tycker jag om att ha den där ikryssad också, minus pedantic-flaggan. Pedantic-flaggan gör att vi måste tvingas skriva källkoden på ett snyggt och standardiserat sätt. Så, de tre sakerna som vi vill ha ibockade är den där, in C-mode support all ISO C90 programs. Vi vill ha ikryssat enable all compiler warnings och enable warnings demanded by strict ISO. De tre sakerna vill vi ha iklickade. Vi trycker på OK. Nu ska vi göra oss en ny fil. Vi ska göra vårt första lilla program i CodeBlocks. Under filmenyn klickar vi på New, Empty File. Vi får en helt ny tom fil som vi kan spara undan någonstans. Vi sparar den på skrivbordet som hello.c. Alla filer vi gör ska heta .c i efternamn. Därefter tar vi och inkluderar standard.io.h. Den kommer vi att behöva. Sen så tar vi och skriver våran main-funktion. Och i main-funktionen så vill vi alltid returnera 0 slutligen. Och sedan så ska vi använda printer för att skriva hello world på skärmen. Sådär, det där blir hela vårt program. Nu ska vi köra programmet. Vi kan göra det på flera olika sätt. Under bildmenyn finns det någonting som heter Build and Run. Så vi kan klicka upp i menyn. Vi kan om vi vill trycka på F9. Så ni ser det snabbkommandot F9 för att göra samma sak. Här uppe i menyn har vi dessutom en bildknapp och en körknapp och en bild- och körknapp. Den som vi normalt sett använder oss av är snabbknappen F9 som bygger ihop projektet och sen kör det. Så, vi kör igång det här. När vi trycker på den här körknappen så kommer programmet att kompileras och resultatet skickas ut på skärmen. Hello world, står det. Det här är då ett program som vi har skrivit källkoden till. Vi har kompilerat det så den har gått igenom lexikalisk analys och syntaxmässig analys och länkats ihop med bibliotek som vi använder oss av och genererat en exekverbar fil för just den här miljön. När programmet är avslutat som vi ser här så får vi upp en möjlighet att låta programrutan vara kvar tills dess att vi trycker på en enter-knapp eller någon annan knapp. Det där är otroligt praktiskt faktiskt. De flesta andra kompilatorer skickar bara ut programmet och sen försvinner programmet direkt bara. Så vi trycker på enter för att fortsätta och med det där så har vi gjort vårt första C-program. Vi har installerat och konfigurerat upp CodeBlocks, så från och med nu är det bara att